Alltså, när du kommer i en situation där du har bestämt dig för att du ska säga någonting visst, och så säger du inte det. Säga någonting. Att man har bestämt sig för att säga någonting och så säger man inte det. Jeigu tu esi nusprendusi, pavyzdžiui, kažką pasakyti ir to nepasakai. Man försvarar det med att det var inte läge, eller jag fick inte utrymme, eller det var någon annan som pratade så mycket eller så. Ir tu gali tada save ginti, kad tai nebuvo tinkamas momentas, tai nebuvo tinkama vieta, arba kiti žmonės kalbėjo per daug. Då är du inte dig själv. Tada tu nesi savimi. Eller när du är i ett annat sammanhang där det glappar ur dig någonting som du hade tänkt att du aldrig i livet skulle säga. Arba jeigu kita situacija, kai kažkas ištrūksta iš tavęs tokio, ką tu jokių būdų gyvenime nebūtum pagalvojusi, kad pasakysi. Då säger människor väldigt ofta att jag var mig inte själv i den situationen. Žmonės dažnai pasako, ne, bet aš toj situacijoje nebuvau savimi. Och självklart var de sig själva, men som sagt var de autopiloten, alltså skydds- och försvarsmekanismen klickade in så att de sa någonting som de absolut inte hade tänkt att säga. Ir savime suprantama, jie buvo savimi, bet kas toj situacijoje nutiko? Toj situacijoje nutiko tai, kad įsijungė autopilotas, dėl to žmogus pasakė kažką, ko šiaip normaliai niekada nepasakytų. Eller att du i olika situationer märker att du inte kan vara som du är, utan att du på ett eller annat sätt blir trevligare eller otrevligare eller annorlunda på något sätt som inte är så som du egentligen vill vara. Ir yra situacijų, kuriuose tu stengiasi būti malonesnė arba nemalonesnė, negu kad tu iš tikrųjų esi. Och det är det att i många situationer så blir vi väldigt medvetna om att vi uppför oss. Alltså att vi spelar en roll eller tar en position istället för att vara oss själva. Ir yra situacijų, kuriuose mes priimam kažkokią rolę arba kažkokią poziciją, užuot buvę savimi. Och det är vid sådana tillfällen som vi kan märka att vi inte är oss själva fullt ut. Alltså vi är ju oss själva då också, men då är vi bara en liten del av oss själva. Det andra det är inte tillgängligt. Ir tada mes jaučiamės, kad nesame savimi. Iš tikrųjų mes esame savimi, bet mes pasijuntam, kad nesame savimi. Och det är i sådana fall där man kan prata om vad är det som gör att jag inte kan vara som jag egentligen är, eller som jag vill vara i en viss situation. Tada savęs reikia paklausti, dėl ko aš negaliu būti savimi, kas man trukdo toj situacijoje būti savimi. Och då kan man titta på vad som står i vägen. Ir tada galima bandyti žiūrėti, kas trukdo, kas yra tame kelyje. Och ofta är det någon form av rädsla eller obehag. Ir dažniausiai tai yra kažkokia baimės forma, baimės arba kažkokio nemalonaus. Att vi är rädda för konsekvenser, eller att vi är rädda för den människa vi pratar med, eller att det är någonting annat som är oförutsägbart och som känns skrämmande. Yra taip yra todėl, kad mes, pavyzdžiui, bijome pasekmių arba bijome žmogaus, su kuriuo kalbame, arba kažko, kad kažkas yra nenumatoma. Och då kan det hända att man behöver processa det som skrämmer oss, eller det som ställer sig i vägen, eller det som är som en blind fläck som styr oss så att vi inte är nöjda med oss själva och tillfreds med oss själva. Ir tada reikia atlikti procesą, kad mes pamatytume tas savo aklasias dėmes, kurios mums trukdo būti savimi. Och därmed komma dit hän att vi kan vara så raka som vi kan vara och så obarmhärtiga men kärleksfulla som vi kan vara.
Kad galėtume būti tokie tiesus, kaip tik galim būti, ir tokie negailestingi, bet tokie mylintis, kaip tik galim būti. Det är inte alltid helt lätt i den ofullständigheten som vi är i. Ir tai nėra visada lengva, todėl kad mes esame netobuli. Det bästa man kan veta det är att eftersom vi lever allihopa så har vi i alla fall överlevt hittills. Geriausia, ką mes galime žinoti, tai savo pasakyti, kadangi aš gyvenu, šią akimirką esu gyvas, tai esu išgyvenęs iki šiol. Så även om vi gör som vi alltid har gjort så är det i vart fall inte värre än vad det är nu. Jeigu aš dabar kažką padarysiu taip, kaip visada darydavau, tai bent jau nebus blogiau, bus taip, kaip visada buvo. Och om vi kan ändra på någonting av det eller ta bort något som är i vägen för det, så blir det ju bättre. Bet jeigu aš galiu kažką padaryti, jeigu kažką galiu pašalinti iš kelio kažkokį trukdį, tai aš jau galiu padaryti situaciją geresnę. Fast ibland så är vi så rädda för förändring så vi vågar inte i alla fall. Bet dažniausiai mes taip bijome pasikeitimo, kad mes nedrįstame vis tiek. Ibland är vi mycket räddare för det bästa än för det värsta. Dažniau mes bijome kažko geresnio negu blogesnio. Så det är ett spännande fält att försöka förstå sig på oss som människor. Labai iš tikrųjų įdomus laukas stengtis suprasti save ir žmonės. Och jag har ju privilegiet att göra det roligaste jag vet hela tiden. Ir aš turiu privilegiją daryti tai, kas man yra įdomiausia, ką aš žinau šitame pasaulyje, daryti tą visą laiką. Och ibland får jag till och med betalt för det. Kartais aš už tai netgi gaunu pinigų. Så jag lever i alla fall det bästa av alla liv för mig. Ir aš gyvenu geriausią gyvenimą, kokį aš galiu gyventi. Så är det någon som har någon fråga kvar i sista minuten som ni känner att ni skulle vilja ha processat, så varsågod. Ar turit kažkas degantį klausimą? Turime 1 minutę. Apie tinkamą emocijų išreiškimą, vieni rekomenduoja tas emocijas kažkaip išreikšti, daužyti lėkštės, piešti arba kažką tai kito. Kiti rekomenduoja tą emociją tiesiog stebėti kaip jo kūną. Alltså, det går inte att besvara av det skälet att alla psykologer har som regel en teori och en metod i enlighet med den teorin. Sunku yra atsakyti, kadangi visi psichologai turi kažkokią teoriją, kuri yra, žodžiu, en teori som är i enlighet med den teori. Med en metod som är i enlighet med den teorin. Turi kažkokius veikimo metodus, kurie atitinka teoriją, kurią jie propaguoja. Och om den personen som är psykolog är ett med den teorin som den har och praktiserar den med den metoden, så kan den mycket väl vara verksam. Inte för att den är en metod eller för att den personen är rätt, utan mer för att den personen är sig själv i det den gör, i den föreställning eller med verklighetsuppfattning som den har. Jeigu tas psichologas, kuris tokį metodą siūlo pats su ta teorija, su tuo metodu gyvena, tai dažniausiai yra gerai jo klausyti, ne todėl, kad tai teisingesnė teorija ar teisingesnis metodas, bet dėl to, kad jisai pateikia tą, ko pats gyvena. Det ytterst handlar om är ju att förutsättningen för att du ska ladda ur dina känslor, Žodžiu, sąlyga, kad tu galėtum iškrauti savo jausmus, det är att du har den yttre tryggheten yra, kad tu turėtum išorinį saugumą, som gör att du kan släppa det yttre och vara i den inre tryggheten i dig själv. Turėtum tą išorinį saugumą tam, kad tu galėtum apie jį nebegalvoti ir susifokusuoti į save. Då går signalen inuti dig att ladda ur. Tada tavyje kyla signalas iškrauti jausmus. Och då om det tar sig uttryck i en explosion eller i ett litet pip, det är olika för olika
personer. Įvairiems žmonėms tas iškrovimas vyksta skirtingai. Vieniems tai vyksta kaip sprogimas, kitiems kaip tylus pyptelėjimas. Det går inte att göra en metod för det, utan det är den yttre tryggheten som gör att du kan vara i din inre trygghet, att du kan vara i din tillit och tillfredsställelse inuti dig själv, som gör det möjligt att ladda ur det som du har lagrat. Ir su tuo nieko nepadarysi, tiesiog kiekvienam žmogui yra skirtingai. Ir kad tam, kad tu galėtum iškrauti tuos savo jausmus, tavo viduje turi būti vidinis pasitenkinimas. Det som jag menar skiljer det jag kallar för primärt arbete och primärt tankearbete och terapi åt. Tai, apie ką aš kalbu, atskiria pirminį darbą ir pirminį minčių darbą, apie kurį aš kalbėjau, nuo terapijos. Alltså, terapi utgår ifrån att du ska kunna fungera normalanpassat i ett samhälle. Teorija remiasi tuo, kad tu turi galėti funkcionuoti normaliai prisitaikęs visuomenėje. Om du då har lagrat för mycket rädslor och dåligt samvete och skuldkänslor och allt vad det nu är. Jeigu tu esi prikaupęs per daug baimių, så går det liksom inte att fungera normalanpassat. Žodžiu, baimių, kaltės jausmų, gėdos jausmų, dėl to tu nebegali funkcionuoti normaliai prisitaikęs. Då skapades terapi för att man skulle kunna lösa de rädslor som gör att man kan fungera normalanpassat. Tada susikūrė terapija, kuri padeda tau išspręsti baimės, kurios tau trukdo prisitaikyti. Och det är inte det jag sysslar med. Ir tai nėra tai, su kuo aš dirbu. Det jag sysslar med, det är just att titta på anpassningen ur ett helt annat perspektiv. Tai, su kuo aš dirbu, tai žiūrėdama į prisitaikymą iš visai kitos perspektyvos. Anpassning är en skydds- och försvarsmekanism som bara behövs när vårt liv är i fara. Prisitaikymas yra savisaugos instinktas, kuris savisaugos systemas. Tai yra savisaugos sistema, kuri yra reikalinga tada, kada mūsų gyvybė iškyla pavojus. Och eftersom det bara behövs varje gång som vårt liv är i fara, och att inte det är så förfärligt många gånger under vårt liv. Ir kadangi tai yra reikalinga tik tai tada, kada mūsų gyvybė iškyla pavojus, o tokių atvejų mūsų gyvenime nėra tiek daug. Så medvetandegör jag människor, framförallt människors kroppar, om att de inte behöver anpassa sig. Så medvetandegör jag människors kroppar om att de inte behöver anpassa sig. Aš sąmoningai dirbu su žmonių kūnais, kad jiems nereikėtų prisitaikyti. Så att man kan fungera helt autonomt, helt i enlighet med det som finns när inget annat finns, det som finns ifrån första början. Kad žmogus galėtų funkcionuoti visiškai autonomiškai, kad jisai galėtų likti su tuo, kas lieka tada, kai nieko nebelieka. Och det är att kultivera det primära, inte att utveckla det sekundära anpassningen. Ir tai yra vystyti pirminį lygmenį, ne vystyti antrinį lygmenį, prisitaikymą antrinėme lygmenyje. Och jag struntar högaktningsfullt i om människor blir samhällsanpassade eller inte, bara de lever det bästa av alla liv för sig. Ir man yra visiškai nusispjauti, ar žmonės yra prisitaikę prie visuomenės ar neprisitaikę, jeigu tik tai jie gyvena geriausią gyvenimą, kokį jie gali gyventi. Så där är skillnaden. Čia yra skirtumas. Okej? Gerai? Då stannar vi där. Okej? Tack så mycket. Ačiū.